Ben je er door? Oké. Kanske ska jag filma svart och vitt då? Kom och rullar! Vänta! Två rullar. Action! Nej, snälla! One man, two swords, one camera. And we say, action! Okay, bra. Okay, go! Rullar! Du går! Kommer rullar! Du går! Du går då! Skjut! Var jag med i bilen? Lätt att spela med? Ja, men vad? Feel no pain. Lite mer då. Närmare varandra. Kamera rullar. En gång till. Kamera rullar. Action. Nej. Kamera rullar. Action. Snabb. Det där var du. Action. Nej. Kamera rullar. Action. Kamera rullar. Action. Kommer rullar. Action. En gång till. Inte med hela huvudet så hårt. En gång till. Kommer rullar. Okej. Okay. Kolla mot Kurosh. Efter du akta. Kommer rullar. Kör. Spring ut. Kamera rullar, tillbaka till positionerna. Tillbaka till positionerna. Kamera rullar fortfarande, det ser ut som att skjuta på er. Bang. Bang. Jabben är så gammal, jag har inte tid med det här. Jabben står här. Va? Jabben står inte där. Kommer du där, Axel? Bang! Bang! Förlåt, förlåt. All I wanted was some milk. Käften! Milk. Kom jag till med här fram. Det är så mycket. Du garvar. Du garvar inte. Jag sa... Ja. All I wanted was some milk.
and I was on my way home until Mr. Terminator. Go to the bill. Well, we are at the set of the special action film. This is two actors. Yep. We have been doing lots of explosions and cool stuff here. I think they are very, very good actors, these two. It's not only an action movie though, it has a depth to it that no other film has ever had. It's remarkable actually. It's a real blockbuster. It's a fucking great movie. Say, it's been a pleasure working with you guys. Yeah, likewise. Working with Peter is definitely one of my dreams coming true. Yeah, I think working with you is one of my dreams coming true because I have the opportunity to fulfill my dreams. My dream came true yesterday. Yes, very, very good, very good. Fucking yeah. Jabber! Men shit alltså, du är så jävla korkad! Du säger, du avbryter oss när du vill, men säger boom! Sen säger vi what the fuck! Varför ska vi säga what the fuck för? Du säger boom, men vet vi om att det smäller! Vi börjar om från början. Okej. Vad ska jag säga då? Jabbe, vänta typ 40 sekunder, sen säger du boom! Och sen efter 5 sekunder du går ut och säger sorry. Vänta 10 sekunder, okej? Okej, tagning. Yeah, this is the... Actually, we're now at the set of the blockbuster we're making. What the fuck? For fuck's sake, Jabbe! Sorry. Fucking what the fuck are you doing? Wait, calm down, man. Sorry. Man. Put idiot. That shit the fucking... Cut this shit, man. You can't even... Yeah, and then, that happened, that guy, he was like, I am getting married! Ah! Yeah! Nu är vi just på hans ansikte. Filmar du? Nej! La skär... Oh, then you can... Men sluta skratta! Nu var det Peters fel, det är inte... Ja. More than you can imagine. Förlåt. Redo? Välkomna rullar! Inte in i kameran. Så den har ställt ut som ett mongo. Kamera rullar, action! Gör lite ljud. Action! Vad gör du? Action! Action! Ändå om början. Sitt där så springa. Spring. Jävla tjockis. Ja. Jävla tjockis. Ja. Fitt! Oh shit. Action. Oj, förlåt. Lugg. Kan du köra? Action. Action.